någonstans kom Paulus inseglande till Neapolis, det som idag är Kavala. I en dröm hade han sett en makedonier som ropade på honom och sa: kom och rädda oss, kom och hjälp oss. Så här landsteg Paulus, Silas, Timoteus, och de fick också sällskap av Lukas som har skrivit Apostlagärningarna. Så här sätter evangeliet sin fot på europeisk mark för första gången.